Hej hej allihopa och välkomna tillbaka till Pokémon Let's Go Eevee. Det är jag som är Danne. Och idag ska vi gå in i Rock Cave, tror jag minsann. Hör du, jag ska först bätta två personer här. Du kommer aldrig bort från bätandet. Och jag har stuckit till ett Pokémon Gym några gånger. Vi har förlorat alltid. Bra opener där när du ska ha battle, tycker jag. Det känns. Nu känner jag att det här är någon jag vill battla. Camper Vans. Eevee! Du är också en Eevee! Min Eevee har en cool seglaruniform, så du vet. Just det. Okej, men då gör vi en sizzling slide. Kör Easy Eevee! Du klarar det. Burn. Synd. Double kick! Au! Det steg till skada. Nästan nere. Okej, men då kör vi någonting enkelt som typ bite. Har nu, det är spännande. Okej, det är två stycken ändå. Det var ändå Psyduck. Vi ska köra in Pikachu kanske. Så får vi lite mer variation och vi får en bra Electric Thunderbolt. Oj. Yeah boy. All right, nu ska vi se. Det kommer bli en lettis. Nu kör vi på en Thunderbolt. Lätt det bästa. Haha. Har ingenting på oss. Bra jobbat Pikachu. Jag vill säga fortfarande, det är så galet nice att alla fortfarande får spela i hela teamet. Det är så sjukt bra. Det är så jätteskön grej att de har det. Yeah! Okej, och så kan man kan... tackar. Fem pokébollar när man tackar. Visst är det här? Det här är ju Rock Cave. Rock Tunnel till Lavender Town. Spökstaden. Rock Tunnel är ett väldigt tufft ställe. Vi vill träna lite mig först när vi går in. Vi kan träna varje steg vi tar. Nu ska vi träna. Alright, Ace Trainer tror jag. Visst var det de hette? De är starka. Bam. Nej, Coach Trainer är det. Tasha. Poliwhirl. Synd för dig bara att min IV är så varierande så att jag kan göra en... sån här. Buzz. Har du ingenting på oss? Överlever de hela tiden, det känns inte bra. Break brick. Snap! Au! Hör du? Det gjorde ju ont. Bam! Jag ska säga nu på spännande. Det här var ändå den högläblad liksom. Gyarados är 22, snyggt. Vi tar in Gyarados bara för att. Primate. Ja, men vi tar in den. Vi tar in Gyarados bara för att få ett nytt blod i striden. Det är så galet stor jag tänker också. Kom igen Gyarados, gör det! Boing! Jesus! Det jag möter den där, man bara okej. Och det är ändå en Primate alltså. Ingenting som är bra mot den, men vi kan köra en bite. Brick break, nej! Au! Bite! Okej, vi kör Rage. Brick break. Au! Rage. Bonk. Inte Rage Building nu, jag tänker. Det blir starkare och starkare. Au! Rage is Building! Yeah, boy! Okej, hjälp. Du får inte ta ner mig. Nej! Gyarados, nej! Rage is building! Det tog inte så mycket skada. Gyarados ska tillbaka! Vi tar in Ivysaur, tror jag. Ta in Ivysaur. Då löser vi alla problem. Vi måste gå och heala nu direkt ju, bara för det här. Varför att jag slåss mot en coach trainer? Hur lätt är det liksom? Au! Okej, då gör vi en Wine Whip. Gräs är ganska bra mot normal. Tror jag? Inte så jättebra, nej. Varför gör jag bara brick hela tiden? Nej, Ivysaur! Hadouken! Jag överlevde inte ett slag till. Tusans elände!
Okej, Geodude! Kom in och äg! Kom in och äg lite grann. Jag har bjudit alla i teamet. Primate var ju svår. Vulpix, jag väljer dig. Jag glömde bort att fight kanske är bra mot sten. Whoops. Primer, kan du lägga av? Det gör ont, okej? Quick break. Oh, what? Nej, Vulpix, nej. Ja, oh, den är squishy. Okej, okay, Eevee, kom in och äg. Det har gått full circle här. Kul grej, nästan. Nästan full circle. Okej, vi kör med... Ja, vi kör med Busty Bass, tror jag. Brr, bang. Yeah! Eevee går in på Jara, det är så bra för alla andra bara ryker. Nej, stackare! Yeah! Hur tycker det är? Åh, yeah, alla... Ja, just det, för vi bytte ju till oss Gyarados, för den var boosted, ja. Eller? Nej, det var Geodude, menar jag. Gyarados köpte vi ju. Det räknas inte. Oh my god! Oh yeah! Alltså kolla! Alltså kolla på den! Graveler! Och så har den elektriska bitar i sig överallt. Typ. Det ser bra ut. När det kommer till att rulla ner för den... För ett berg, då är det här den bästa. Och sen så skjuter du ner saker som flyger. Ja, men det är bra. Och du lärde mig verkligen mycket. Brick break, ja, vad bra. Du kanske ska lära dig inte använda bara en attack till. Vad känns som det? Oh, jag kan gå igenom reflect till dig också. Okej. Okay. Det går igenom... Vad är det jag stod nu? Att den slår igenom även om någon gör typ protect eller sådana grejer som gör som automatiskt missar. Det är bra. Nej! Jag vill inte prata med... Jag vill gå in. För tusan Pikachu, du får social. Tackar, jag vill behöva heala upp lite igen. Heala lite snabbt. Det var lång strid den där blev. Det känns som att man bara fast den hur länge som helst. Brong, bong, dilidong. Tackar. Åh, nu mår de mycket bättre. Ja, men tack. Nu hoppas vi ses igen snart. Jag med. All right. Då ska vi in här i grottan nu. För det tror vi måste ha inne nu. Vi måste väl ha typ flash så vi kan tända upp det, eller? Japp, det är väldigt mörkt här. Vill du använda light up? Ja, det vill jag gärna göra. Yeah! Ha. Nu ser du allting omkring dig. Nice. Wow! En vanlig grabbler vill jag ha också. Jag är redo. Oh, Jesus. Okej, okay, men vi kör. Ejo! Spelar ingen roll att det bara är... Ah! Jag vill ändå ha en vanlig sån här också. Bara för att jag är en sån där collector på det sättet. Okej. Okay. Nej! Det var helt snett. Vad gör jag? Nej men! Varför ska det vara så himla svårt nu då? Konstigt. Riktigt skumt. Ah, kom igen. Så jag måste använda Great Balls alltså. Ah. Använda Great Balls. Där har vi den. Kom igen. Bororonk. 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 Hejo! Yeah boy! Super, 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 super bra. Men nu har vi en Alolan och en som där vanlig. Jag vill ändå ha lite. Om man har en Alolan vill man ha en vanlig också. Ja. Alolan är bara... Nice, nice, nice. Okej. Okay. Då ska vi... Den här har vi ju inte. Rhyhorn? Eller? Är det så? Det är en Rhyhorn. Okej, okay, men vi kör på rätt. Nu. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Nej! Rhyhorn! Varför kastar du så snett för? Jag förstår inte. Jag måste hålla rakare tror jag. Kom igen. Slå så nära och allting. Dålig timing. All right. Yeah! Awesome. Bro.
Då funderar jag på att byta in den i mitt team istället för våran Graveler. För Graveler kan inte utvecklas. Rhydorn kan ju bli Rhydorn, tror jag heter. I alla fall. Och det är bra att ha en sten i teamet, tänkte jag. Så det var kul att ha med annat. Och sen har vi den. Det är varför Lolan Graveler är spännande för den är elektrik också. Men vi har ju massa elektrik attacker i teamet redan. Så det byter vi ut, tänker jag. Jag ska se här. Pokémon box. Och sen så byter vi ut. Vart har vi? Där var dig. Äterparty. Där. Yeah. Coolt. All right. Åh, så gillar jag stolen här. Jag har kvar den i min tid. Ah, ja. Okej. Okay. Jag har ingen aning om att hitta runt den här grottan. Men jag vill utforska så mycket som möjligt. Jag vill hitta alla grejer. Repel. Och så ska jag kolla på Eevees svans också. Det är många som säger det. Jag måste vara duktig på att kolla för det. För jag... Ja, men spåna på mig. Gör det. It's huge. Okay, jag vill fånga en huge. Okej. All right. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Yeah, på first. Nice. Då kanske jag kollar om den är bättre än jag har i teamet nu. Så ska jag kolla och byta ut dem. När jag ändå bytt in den. Blink. Det var en 23. Den förra. Okej, okay, vi kollar på det. För det kan vara, för det var huge combo. Ja, jo. Combo på de här, gissas. Om man ska göra shiny så är det bra att göra combos i alla fall. Men det gör jag ju inte nu. Ska vilken level den var, ska vi se. 20, det var en lägre level. Ja, men då orkar jag inte. Då orkar jag inte. Då är det bättre med den som vi har, tror jag. Än den här. Wow! Den var jättestor den här. Holy smokes. Golbat. Golbat. Va? Va? Rakt. Jag kastar rakt. Jag kastar så sjukt rakt. Nej. Okej. Okay. Okej. Okay. Oh my god. Åh, oh, gud. Nej. Det blir så spännande. Så give me time, vi är helt off. Kom igen. Ja! Perfekt. Vi får många nya nu i alla fall. Inte behöver ha den här teamet, men ändå. Jag vill ändå ha dem. Fånga allihop. Billidoo. Awesome sauce. All right. Goldback kommer in på Pokédexet. Attackerar på ett väldigt lustigt sätt. Väldigt osynligt och farligt uppifrån och allt det där. All right. Okej. Okay. Hej, hej, vill du slåss? Hej, jag vill slåss! Sa typ det också, okej. Okay. All right, ska vi se om vi kan äga. Vad hade han på sig en rolig... Ah, oh, kolla om han på sig en One Piece. Och så är det Slowpoke. Undrar om han har... Ah, Slowpoke. Yes. Ah, oh, kawaii. Det är så bra. Så galet gullig. All right. Men, jag vet om han är säker på vatten, så... Bassy bass. Yeah! Jag gillar dem så sjukt. Kolla på hans One Piece, alltså. Åh, oh, så gulligt. Kigu kan heta Gurama. Nej, vänta. Åh, oh, så gulligt. Oh, game over! Så ser jag så han min som den. Så fantastiskt. Så dumt det ser ut. En Cubone, det är en av mina favoriter från Gen 1. Jag måste ha Cubone i mitt team. Oh my god, det är en Cubone. Jag älskar Cubone, den är så bra. Jag vet inte om den är så bra egentligen, men jag gillar den jättemycket. Det var det sämsta kastet. Jag kastade verkligen andra hållet, skämtar du med mig? Okej, okay. Okej, okay. Måste vara hårdare grejer, det måste vara hårdare rörelser. Åh, jag fick Cubone med mig, yes! Ja, jag älskar Cubone, den är fantastisk. Åh, vem ska vi byta ut då då? Jag kanske ska byta ut Rhyhorn, den är the ground. Det är svårt val. Men jag måste ha den. Åh, nej. Det är jättemörkigt, det är jättetråkig historia om den, så jag vill inte läsa den. Så synd om den. Ja, det blir bra. Jag vill ha Cubone i mitt team. Cubone i mitt team. Ska vi se. Bank, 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 bank. Äter party. Och så tar vi bort Rhyhorn. Hej då, Rhyhorn. Då kan vi ha Marowak med den sen också.
Åh, så bra. Åh, så bra. Hela så kul bara. Åh, det är så häftigt. Jag gillar också, och hoppas att de har, så kan man ha Alolan Cubone eller Alolan Marowak, för den är ju så häftig. Jag kanske ska fånga en till, bara för att ha en till. Ja, ja, definitivt. Hur är du? Jag är redo för strid. Cubone. Det där var inte rakt! Jag är så dålig på att kasta, jag fattar inte. Oh my god, hör du? Nu är du. Okej. Okej. Det gick jättebra förra episoden, då kunde jag så himla duktig på det här. Men nu, nu går det helt åt pipsvängarna alltså. Yeah, boy! Bam, bra, bam, bra. Yeah, Cubone. Åh, det är mina favoriter. Det är fantastiskt ju. Cubone, bar, bar. Okej, ska jag oss borta från fienderna? Jag vill inte möta de så galet stora. En till Pokémaniac? Jag målar bilder på Pokémon när jag är hemma. Ja, det är en trevlig hobby. Varför inte? Kan inte klaga över det. Pokémaniac Winston, undrar om också gillar Slowpoke. Kangaskhan, du har fel kläder på dig, min vän. Åh, Kangaskhan. Åh, nej. Okej, ja, men då kör vi... Vi kör Sizzling Slide. Brr. Au! Alltså... Okej, ja, men då gör vi Bouncy Bubble då. Då vi healas lite grann. Brr. Yeah! Det är bra. Healu! Haha! Bite! Au! Jag kan bara göra den där om igen då, så healas jag tills de som faintar. Det är ju fantastiskt. Broj. Yeah! Alltså, det är så bra. Det är så bra kombination med attacker som Eevee fått verkligen. Så galet bra grejer. Au. Ursäkta, men aj. Det är bra egentligen om jag har kvar den här attacken, jag måste möta andra sten-Pokémon här omkring, men... Men jag valde de här grottorna, då brukar man vilja ha... Vatten-Pokémon kan man träna upp i grottorna, men man slåss ju inte på Pokémon i grottorna längre. Så det spelar som inte roll på samma sätt. Nu ska jag möta fienderna bara. Åh, jag är så trött! Åh. Undrar man egentligen avsikt på andra ingången som har en Slowpoke. Vänster? Ja. Nej, men... Pika! Pika, han luktar på... Okej. På marken. Revive. Fantastiskt. Helt. Jag ska kolla på svansen på Eevee, jag vet inte. Jag blir alltid där så jag missar det. Oh! Hej, vill du slåss? Haha! Tror du kan vinna med mig, eller? Ja, det tror jag. Vi fixar det. Det är inga problem. Barna. Black Belt Dudley. Dudley. Onyx. Ooh. Ja, jag vill ha en Onyx. Kan inte jag få den? Jag vill byta till med den. Du kan få nästan vad du vill. Du kan få... någonting bra. Bouncy Bubble! One hit! Snyggt. Bra jobbat! Det är då man ger en beröm när den one hittar alltså. Nice. Boink! Hej! Level 30! Awesome sauce! Okej, bra. Åh nej, jag blev så ägd. Ja, det blev du. Tackar den. A dire hit, all right. Tackar. Whoa. Oh, en Cubone. Grabbler. Nej, Geodude. Kan det någonting på de här igen? Oh. Tube potion. Jag såg svansen, men jag brukar gå fram till stenen ändå. Det har varit som förut var som man ska gå in i dem. Hit först kanske. Okej. Okay. Oh. Great balls, yeah. Vad hör det för ljud? Ja, det är Cubone. Oh. Ursäkta mig. Vill du battla? Slå mig så hårt du kan! Okej. Vi fixar det. Bam, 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 bam. Black Belt Eric. Alright, hello Eric. Ain't the manky! Ah, svåra manky. Fan att någon primate äger den bara. Alright. Nu du, då kör vi på en Sizzling Slide, tror jag minsann. Ha! Oh.
Ja, ah, boobies. Okej. Och Poliwhirl. Ja, men då byter vi ut mot Pikachu, tror jag. Så vi får lite mer variation i det där. Alright, okej, okay, så ser jag. Poliwhirl. Ja, oh, de är också coola, de gillar jag. Bara Poliwrath, den högsta på den, också jättefräck ju. Thundershock! Åh, nej! Bubble Beam. Avoided via vad? Vad hände där? Jag avoided den tydligen. All right. Nice! Eller för att jag ger en beröm så tycker jag någon mig kanske. Så avoided den. Jag trycker för mycket, tror jag, ibland. Ibland måste jag läsa mer. Men det är som otippat att det ska komma en sån grej där. Åh nej, jag blev ägd! Ja. Boobies. Åh nej. Jag såg så ledsen ut. Okej, det ska vi föra upp. Men först såg jag en gubbe här så... Åh! En Machoke! Tror jag heter. Machoke heter den första. Machoke-uppredningen. Åh, han blir större. Tusans elände. Det är lugnt. Tar man ändå? Hej, tog den då. Nice. Bam-bara-bam-bara-bam-bara-bam-bara-bam-bara-bam. Ooh, all right. Awesome sauce. Så här också efter den uppgraderas. En väldigt stark varelse med, som är väldigt liten, men den kan bli väldigt farlig när den växer upp. Ja, så många Pokémon. Men jag vill bättre den här killen också så vi får lite mer cash och lite mer Pokébollar. Och mina Pokémon-tekniker kommer få dig att gråta. För att de är så dåliga, tror jag. Hiker Allen. Allen. Geodude! Brrrr. Han har bara Pokémon, han har bara Geodudes, tror jag. Det är så glad ut, den här hikern. Han är på hike. Han är på hike, han. Ah, yeah. Awesome sauce. Damn. All right. Yes. Perfect. Någon mer? En Onix direkt, där du. Jag har kvar. Kan jag inte få din Onix, snälla? Jag har hört man kan rida omkring på dem. Och det ska vara jättekul att kunna göra det, för då behöver man inte... För någon som sa till mig att man kan ju rida på Gyarados också. Och ja, det kan man göra, men man måste ha vatten för det. Och jag tror inte vi har surfen. Eller jag antar det, jag har faktiskt inte prövat i och för sig. Jag antar att det är som i gamla spelet, att man måste ha surf för att man kan få vattnet. Det klart jag kan kolla sen när jag hittar vatten nästa gång, men... Ändå. Bubblepix, Bidaloo, Graveler också, ha! Ja, han hade ett bra team ändå. Det var visst, allting var ju bara sten, men ändå. Det är coolt att han hade lite variation. Det är väldigt få som man möter som har det. Bra. Yeah! ECCs! ECC! Så lättis. För att de har IV, då vinner man allt. Yeah. Åh, jag ger upp. Du har mycket bättre teknik än mig. Ja, jag använder IV. Det är min teknik. Då blir allting lättare. Hur lång är den här grottan för övrigt? Är det... Åh! Oh. Det är en Onix! Det är en Onix! Det är en Onix! Åh! Det är en Onix! Åh, det är en Onix! Det är en Onix! Det är en Onix! Så ska vi använda den här. Okej. Okay. Use. Okej. Okay. Det här var inte rakt! Skämtar du med mig? Dude! Det där är så himla rakt! Kan du skämta? What? Alltså jag kastar så rakt. Jag kastar sjukt rakt. Varför är det inte rakt för? Kom igen. Nej! Okej. En till. En raspberry. Åh, oh, kom igen! Alltså det är så rakt. Kan du sluta? Okej, okay. Kom igen. Nej! Du får inte sticka härifrån. Stick inte härifrån, hörru. Okej, kom igen. Nej! Kom igen, jag är så nervös. Stick inte, snälla fly inte från mig. Alltså, kan du sluta kasta? Den är ju, jag kastar rakt.
Nej! Nej! Den ran away! Kom igen! Åh! Åh, vilken letdown! Jag vill så gärna ha den! Ah. Okej, okay. Ja. Men hörni, då gör vi så här. Vi bettar den här också. Jag tänkte att avsluta episoden och jag bara nej. Nej, jag kan inte avsluta på sådär sätt. Vad tråkigt. Varför kastar den aldrig rakt när jag kastar den rakt? Jag fattar inte. Jag kastar jätterakt. Tycker jag. Men uppmaningen är inte det. Åh. Men då finns det ju onekligen någonstans i grottan i alla fall. Tusan. Då måste jag leta. Då måste jag verkligen försöka hitta igen den. Bouncy Bubble. Åh. Jag vill så gärna ha en onyx alltså. Jag visste du kunde göra det. Åh nej, bubbis. Ja, det var ben. Okej, jag trodde det till. Okej, det var lätt. Det var lätt i alla fall. Tusans elände. Hörrni, okej, då avslutar den här episoden här, hörrni. Det var riktigt kul att komma in i grottan och se vad vi kan hitta. Och sen, nu måste vi hålla ögonen upp. Jag kanske måste använda lore också för att hitta, för att få fram en onyx. Det var bara tur att det var där. Jag hörde att det var en på tusen att det kom fram, vilket är helt crazy. Men vi löser det på något sätt. Det blir bra. Tack för att ni tittat. Nästa gång, det är jag som är Daniel. Hej då!